Tja gänget! Hej! Läget? Ja, bra. Robban? Yes. Torsk i tinget? Ja, det är jag. Men det är en välförtjänt seger till team. Det är bara att lyfta på hatten liksom. Så det, jag är ingen dålig förlorare. Jag är tillbaka här så jag ser det som en dubbel vinst. Har ni kanske funderat på hur det ska gå till när vi utnämner nästa storbonde? Yes. Elisabeth var ju tvungen att bege sig från farmen av personliga anledningar. Och vi vet ju inte riktigt om hon kommer tillbaka. Men innan hon gav sig iväg så skrev hon ett brev. Det hade vi aldrig gissat. Nej. För det blir aldrig som man spekulerar. Exakt. Hej alla sköningar. Jag har haft så roligt den tiden jag varit på farmen med er. Aldrig har jag varit tillsammans med så många knäppjökar på en och samma gång. Men jag har älskat det. Nu har jag fått uppgiften att välja storbonde. Och för mig så är det självklart vem det är. Vårt ankare i stormen. Den trygga och lugna av oss. Jag har valt Niklas till storbonde. Grattis! Tackar. Hur känns det? Ja, men det känns rätt okej faktiskt. Det känns bra. Kommer du bli en bra storbonde? Ja, det tror jag. Varför då? Jag har kommit närmare varandra denna veckan, så det betyder lättare att kommunicera, tror jag. Jag blev jätteglad av att Elisabeth valde mig. Personligen kände jag att det betyder att man måste inte vara jätterolig, synas och höras och vara skärmknutt nummer ett för att vinna poäng här, utan man kan ha olika sätt att ta sig fram här på farmen. Du blir inte bara storbonde. Du blir den tredje personen som får en sån här. Det betyder att du är den tredje som kan vinna farmen. Men du ska också välja din gårdskar, din högra hand, den du kan delegera allt till, utom en sak. Förste kämpe, det är ditt beslut och ingen annans. Så vem är din gårdskar? Ja, just det. nej, men jag tror att jag kommer styra det här ihop med Hasse rätt bra. Så där, lycka till alla, och speciellt Niklas och Hasse. Lycka till med att leda den här gruppen. Vi syns snart igen.